Det som jag har tittat lite extra på, det är det fenomen som har växt fram under de senaste åren med nya former av advents- eller julkalendrar. Jag heter Magdalena Pettersson McIntyre. Jag är docent i etnologi och forskare vid Centrum för konsumtionsforskning. Det handlar mycket om njutning och att ge det till dig själv. Av extra fin choklad kanske, eller champagne, eller smakportioner, parfymer, hudkrämer, den typen av produkter som du unnar dig själv för att nu är det jul. Och det kan man väl se som en skillnad mot de kalendrar som fanns tidigare, som främst vände sig till barn då, som var mer upplagda som en slags nedräkning inför julen. Vackra juldekorationer och alla är glada. När vi alla ser det i sociala medier så inspireras vi förstås av det. Det handlar mer om att självförverkligande via konsumtion. Sen är det inte så att det fungerar på det viset för alla människor. För många är julen den stressigaste tiden på året. Så att, kan man se hur en enkel sak som en julkalender faktiskt kan uttrycka någonting viktigt om vår samtid. Då önskar jag alla en trevlig andra advent. Och god jul.